är vi tillbaka med ännu ett avsnitt av Oddskabinen här och eh, vi har en fin lineup idag. Vi har Benga på tråden och vi har Neves på tråden. Vi får väl börja med att eh, fråga Neves hur läget det är då för att han, debut han gör ju debut, faktiskt debut här i Oddskabinen. Ja, ja, men det är väldigt bra. Det är fredag. Det är alltid lite bättre då. Det är en väldigt rolig spelhelg som står för dörren. Det är jackpot på Stryket, jackpot på EU, jackpot på Grand 75. Rolig v 7 gång på rummet. Så att jag är nöjd! Det var ett halvfullt glas där deluxe kan man säga. Ja. Bengan då? Mm. Men det, är, det är faktiskt väldigt fint här också Spenderat förmiddagen med lite hushållsarbete och lite vanligt arbete Med odds och så vidare Förberedelse inför en fin jackpothelg, det är ju jackpott på både Big Nine och Tipset, psyktipset. Ja, Big också till och med. Ja, ja du så ser. Här, jag, alla, alla storsatserna. En Man en kan nästan tro att det är jag på, på faktiskt. Och jag fick Lite extra pepp efter jag satte den igår, David. Va? Du gjorde det jag alltså? 53 lagts in. <laughs> det har jag missat helt, vad kul. Ja, men det är kul. Det är kul att sätta den liksom. Sen, sen är det klart att något, något extra pling till så blir det ju multipelt där. friläge hade ju varit 2, 2, över och kryss. så hade du nog gett den Trippelt eller någonting kanske, dubbelt trippelt alla fall. Och där skrev du en chatt med mig och Bobby väntade på att ge hör att vi skulle tycka synd om dig. Ja. <laughs> skrev till två, nu är inte jag united supporter men Bobby är ju hardcore där. Och det var närmre 4-1 än 2-2. Det var lite meningen också. <laughs> ja, exakt. Ja, nej men det ska bli jävligt kul och rykten går att du har varit på gymmet också och lyft tungt här så då, Det var jag varit... också. Ja. Är fan, jag, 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 jag var uppe här med dottern med sju och sen har det varit, sen har det varit grind, så att, mm. Vi pratar mycket om att vi ska köra något litet segment i början. Vi har inte gjort det när vi har haft gäster med oss. Men idag så tänkte jag på en fråga som jag ofta får i både stream och på, i Facebookgruppen etc. Det är ju det här när det pratas om att boka ett spel. Jag tänkte slänga över frågan till er. Ni kanske skulle kunna förklara det. Vad, vad betyder det egentligen när man bokar ett spel? Ordet boka det kan vi ta innan innan det vi går in på lite mer detaljer. Ordet boka betyder helt enkelt att jag säger så här. Jag tror att United vinner här. Får jag dubbla pengarna på det? Då säger jag, Då Ja, det får du. du. Du får dubbla pengarna på det här. och då och jag vill sätta hundra spänn. Um, då, då bokar du mitt spel. Du är den du är boken. Mm. Jag vill spela United, två gånger pengar och, och det är det som är själva definitionen på att boka ett spel. Um, att uh, ja, du säger helt enkelt, ja, men jag tar det spelet liksom. Uh, och det är, det, är ju det, det är ju det alla bettingsidor i princip gör. När du spelar ett spel på Man United, när du spelar ett spel på vilket lag som helst, då bokar de ditt spel. Uh, men det går ju att göra själv David också om man vill, alltså inte bara, inte bara internt utan det går ju även att göra på nätet. Precis, på Betfair har man ju alla världens marknader mer eller mindre, och uh, inte bara då matcher med 1X2 eller Asian Handicap eller över under eller vad man vill, utan det är ju skott på mål och det är ju massa sidomarknader, och i stora matcher. Det man också har som är väldigt kul, det är ju när det är stora turneringar i, i fotboll eller tennis, man vill boka slutvinnare, man har ett gäng man inte tror på. Det blir väldigt hög risk på dem väldigt ofta då, men, men ibland är det ju kanske... Det är ju jobbigt att ha på boka, men det kanske är 50 oddsar som ska stå 150 gånger, då är det ju väldigt fint att, att boka och med till väldigt låg risk, eller till hög risk men låg sannolikhet ska man säga, så att det är ett sätt som jag gillar att jobba med. På Jag minns att jag bokade Island och vinna EM när de gick långt där. Mm. jag bokade dem inför kvartsfinalen. Det var nojigt alltså. Jag tror de var 40 gånger sånt att vinna därifrån. Ja. Det, var, det, var, det mådde jag lite illa den matchen. Sen hade spelat Frankrike mot dem i den matchen också. Så ja, jag 5 -2. var min, i, i den matchen, jag kommer ihåg, jag ihåg. var också all in Frankrike där. Ja, precis. Nej, men, men det man ska tänka på det är att man får, man får ju välja odds själv, men du måste ju bli matchad då på Betfair. Eh, Betfair. Det är ju Betfair som är sajten som man gör det på eh, och, och då finns det ju precis som en aktiemarknad så, så är det ju en, en marknadsplats här. Så du, du, om du lägger in två gånger på United och du vill boka dem till två, som jag sa innan, de står kanske 2,20-2,30. Då kommer inte du få, genom inte du få igenom spelet, för det är ju en, det är som en börsmarknad. Lägger du för lågt pris så kommer du inte få din aktie och du kommer inte få ditt pris här heller. Så det är, det, det är liksom, det, det, det är så det funkar utan det står helt enkelt en, en, en blå och en rosa ruta. Den blåa, då bettar man själv och den rosa är, då bokar man själva spelet och då bettar man på andra sidan. Så det gäller att ha, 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 ha lite tummen, vad säger man, tunga rätt i mun när man gör det där. Men det är inte så svårt efter ett litet tag. Nej, nej här. om jobb. Här... Via bokningar, var kort. Du sa att du bokade Island där. Det var ju nästan riskfritt kändes det som att de skulle vinna EM även om de slutade England. Kändes ju tufft ju men... Jag hade en jättefin, not bokning. Det var ju när Chelsea hade Frank Lampard som coach. Vad är det? Vi pratar alltså hösten, kan det vara, är det hösten 19 eller hösten 20? Lite osäker. Och de står i 27 eller 30 gånger att vinna Champions League. Och jag kände väl att, ja men de är bedrövliga. Lampard vinner liksom ingen Champions League. Och så två dagar senare sparkar de Lampard. Och sen så tog det ytterligare några dagar, och så var Thomas Tuchel klar som ny tränare. Vad hände sen? Jo, de gick och i Champions League. Så att, <laughs> det är ju ett exempel på några bokningar inte går som man vill. Ja, <laughs> men det finns massor Just det där, för just de här, som du säger, vissa högoddsare, kan vara väldigt, väldigt bra att boka i, i outrights. För att folk tycker mm. det är kul att spela på de här, så då trycker de ner oddsen lite. Um, så att uh, det, det kan vara bra värde. När man, om man, speciellt, och det här går ju att räkna på matematiskt också en hel del, uh, hur man... Hur man går tillväga. Nu försvann David en liten stund där. Eh, eller kameran försvann i alla fall. Det ja, där händer till som tätt på Discord. Jag kör igen då. Ja, det är bara att köra. Eh, ja, men, nej men, det, men, ja, men, men ex Som exempelvis här när jag slänger upp på skärmen och är Premier League till exempel här. Om man, om man inte alls tror på, på Arsenal nu så kan man ju boka dem. Då klickar man alltså på den här röda rutan. Det står 232. Och sen så fyller man i eh, vilken insats där man vill spela här och sen placerar spelet. Mm. Och vad händer då om jag till exempel, om jag istället för 2.32 här, jag går upp på 2.36? Och, och mm. lägger 100 kronor där? Ja, då, då lägger den sig helt enkelt som en... Uh, uh, en post? Ja, då kommer du få den till 2.32. Då kommer du få den till 2.32. Uh, för att uh, det, är ju, det är ju det lägsta möjliga oddset, så du kommer få ett bättre odds då. Uh, uh, ju, ju, när man bokar så vill man boka så lågt odds som möjligt, och när man spelar så vill man spela så högt odds som möjligt. Så nu skriver du 2.36 så kommer du, kommer du... få 2.32 istället. Men skriver du 2.30 eller 2.20... Då kommer det ligga där tills att du tar bort den. Och det är lite farligt just på... På det det här är ju en livemarknad. Det kan bli mål i Arsenals match till andra laget. Och då kommer du få boka den... Kommer du få den bokad så direkt liksom. mm. Så det bästa är ju att göra mellanmatcher om man bokar outrights. Men... På, mm. ja, förlåt. Nej, kör, kör, kör. Ja, kör på. Nej, jag skulle säga det också att... Just med outright-marknader finns det ju en... Det är precis som att det går en i, i att vilja spela outright odds utan att ta hänsyn till. Folk har jättesvårt att bedöma om det ska vara 10 eller 15 år. men framförallt så gillar ju folk att berätta att de spelar outright marknaden och de gillar att berätta att jag spelar Frankrike innan VM. Jag spelade Frankrike i mars månad eller såna grejer och det gör ju att man kan dra nytta av att boka ja men, det är ju hög risk på dem, men jag tycker ofta att det är som du, sådär, det är grejer som står i 50 kanske 100 gånger eller liknande uppenbart värda och där är det väldigt fint att operera. Mm? Det är man lite själv också. Man är sugen på att hitta en 50 odds, en, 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 en outsider till, till Champions League eller någonting sånt där. Men oftast är, det, oftast är de där inte riktigt bra. Eh, riktigt. Eh, det kan vara vissa som är bra och så vidare, men generellt sett så ska man akta sig lite så Och vad betyder det här, liksom? Om eh, ibland kan det vara så att. Eh, vilket, vilket är ganska intressant att jag menar, om om outright oddsen för om den perfekt marknad där är 99, någonting återbetalning på hela marknaden, vilket det ofta är på bättre. Det är det som är så bra med just bättre, framförallt för outright marknader och framförallt på sådana här resultatspel och så vidare. Är det ju samma sak där. Eh, det är väldigt, väldigt hög. Det är nästan perfekt återbetalning på marknaden som andra sajter inte har så hög återbetalning på. Men det betyder också att om, de, om det är dåliga odds där uppe på, på, på icke favoriter så, är det, så, så betyder det i teorin då att det är bra odds på vissa favoriter. Så man får man räkna ut liksom, eller kolla på vilka favoriter som är bra. Eh, så det, det tycker Jag Jag tycker sådana här grejer är lite kul, Och speciellt om man har lite, ett träd framför sig som David snackade om. Du har, du har ett du har ett träd i tennis eller du har vid Islandsträdet när Island, vilka de skulle möta. Det var ju det som man räknade på det här. och då skulle de, då de skulle stå 100, 100, över 100 gånger och sånt 120 gånger någonting rent teoretiskt och det var, man fick boka dem till 40 då. Eh, och, då och då var det ju då, då vart det istället att man vilka ska man spela? då? Jo, då kanske man skulle spela Frankrike. Jag minns att jag hade spelat Frankrike och Portugal faktiskt i det mästerskapet som outright vinnare. Och fick det, final. För det var en ganska nice final. Nu snackar vi bara <laughs> från min sida. Nej, men det, jag har också kommit snett på det där. Uh, jag minns just det där, just det där att klicka fel. Nu, nu blir det här en lång utläggning, men, men uh, jag klickade fel en gång. Uh, uh, där, och det var ingen... Det, helt, helt plötsligt så var jag inne för massa pengar till ett jättedåligt odds för jag klickade på fel sida. Uh, för att det blev för... Det, ja, helt plötsligt var jag inne i massor. Istället för att spela så bokade jag eller något liknande. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var. Eh, och då kallsvettas man. Det gäller att vara lite, vara lite lugn bara och kanske inte göra live heller. Det var ett livespel jag skulle göra. Eh, så att, och det, men det som är också kul med att boka, det är att man kan boka eh, till exempel... Leder, leder Liverpool? Säg att David har spelat Liverpool eh, till... vad eh, hade du? 2.35? Mm. Äh, mot Real Madrid. Äh, och då är ena alternativet om du har spelat på, på Unibet eller på någon sajt. Då, då kan du stänga spelet, men då är det ofta en 5 procentig avgift. Här betalar du 0 avgift. Äh, för, det för att du har redan ett spel och, du, och spelen räknas. Äh, avgiften räknas mot mot sig själv. Äh, så då kan du boka spelet äh, live. Säg att de leder med 2-0. De står i 1-15 eller någonting nu. Äh, 1-20 och då, kan man, då, då säljer du det här spelet helt enkelt genom att boka. och Då kommer det vara grönt vad som än händer. Och då får man ju, eh, ja, eh, då, det är lite mer komplicerat då eftersom man måste skriva summan nu. Men du måste skriva in det manuellt jämfört med... Eh, generellt sett måste man... De har några autoknapp också, men man ska akta sig för autoknappar överlag. Mm. Men man ska, skriva, man ska skriva... Man skriver ofta summan då, då får man ju räkna med... hur mycket vill jag säkra hem och så vidare, så kan man ta lite i taget. Så det är ett väldigt, väldigt bra sätt att säkra hem lite vinst när jag gjort ett bra spel och det, det ser väldigt bra ut, men man känner sig åh oh, Det, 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 det ja. istället, är det det ni kallar för att och... gröna, gröna ut, eller gröna Ja, gröna ut kallar man det liksom, eftersom det blir grönt på alla sidor i, på, på sajten. Lite fegt kan jag tycka, men ja. Ja, precis. Jag har en post på mina spel som heter hedge, som är när jag lägger bort risk. Alltså, mm. jag, jag tror på, säger vi United går mot uh, Barcelona, spelar United och så gör de 2-1 och då kan jag då spela Barcelona därifrån och in minus en halv eller då bokar United. Den posten är knallröd för mig när jag ska liksom, uh, ja men ta bort risk. Uh, mm. I längden är det bättre för mig att inte göra det. Hittills har det varit så i alla fall. Däremot psykologiskt är det rätt skönt ibland om man sitter med hög risk att sälja ut. Då får man vara beredd att torska lite grann för att får du då kanske att barsa gör 2-2 i 92, men då är man kanske i mental gungning inför helgen och då är det inte värt det. Då är det är bättre att ha tagit bort risken. Så det finns ju en uppsida även om du förlorar lite på det i längden. Ja så alltså, är det mm. väl, för oftast i de här lägena så Hedgar väl kanske inte folk eller grönar ut på grund av att det är ett bra spel på den sidan just, utan Nej. just för att dra ner risken och, och mm. som du säger mentalt och då kanske det blir ett dåligt spel och då är det bättre att bara sitta på sina händer och <laughs> och svettas. Ay, men det är ja. det där, för det är likadant hos mig. Jag, jag brukar säga det här, om jag hade, inte hade säkrat en enda, ett enda bett i livet, då hade jag inte suttit här. Nej. <laughs> nej, nej <men> det <laughs> det. på eh, ja. eh, Nej men det är faktiskt så att, att jag tror att jag, jag har gjort väldigt mycket sådana misstag eh, för att eh, mentalt, när man har höga insatser, så... Eh, för att det blir ofta så, och en känsla av att varje, varje gång man inte säkrar upp någonting, då kommer det jävla målet liksom. Så att, så att, att jag, jag tror... Men, men generellt sett så... Ska man undvika det och sen istället spela lite lägre då eller nånting? Eller, eller bara klara av variansen? Man ska spela på en nivå när man, när man kan ta en varians på bättre. Liksom. Ja. ja. Inte titta på Men om, om man inte på det på en väldigt bra plats, för det kostar ingenting. Nej. Rent teoretiskt gör Nej. Inte det inte Och jag tror att... Eh, just det där... I alla fall på ett, på ett kryss 2 är det väldigt smart att göra på. Mm. Ja, men det var ett, ett bra utlägg. Eh, jag hade förväntat mig mycket kortare men det här var ju <laughs> lite godis att lyssna på. Vi väldigt vara lite goda stories också. Eh, jag tycker vi avrundar det här segmentet och så hoppar vi vidare. Kliver in på kort-kort eh, med paddel, va Bengan? Du har hittat ett spel här ja, på, eh, på eh, Svenska Spel. Grott, jag, jag har en match som börjar eh, spelstopp 16, eh, hoppas vi får in ut magasinet den det. Det är alltså världsettorna! Ali Galan och eh, Juan LeBron möter Neto och Lima i, eh, de spelar i Abu Dhabi. Den första, eh, den första turneringen för året. Eh, padel igång, den var ju faktiskt eh, min överlägset bästa marknad förra året. Eh, och det var väl första året jag var riktigt seriös med, med, med att betta på det. Jag har bettat lite strött innan och här. Men det är ju väldigt bra värde på de här mindre marknaderna. Det är ju inte samma insatser som man kan göra på andra, men just på Svenska Spel är det väldigt bra. För att de har väldigt, de har hög återbetalning. Och bra, ja, det blir automatiskt så bra odds. Och sen så får, får, jag, får alla satsa en liten slant liksom. De har ju upp till 5000 spänn till de här på på insatsmässigt. Eh, är det högre odds får man betala lite mindre och så där. Men, eh, så att det, ja, det, det är en väldigt bra marknad. Eh, och sen finns det ju, men paddet finns ju på flera olika sajter, massor av olika sajter. Det är väldigt, väldigt kul att gå igenom. Och jag, och jag tror i alla fall på att eh, världsettorna kan komma att få problem här. Eh, de, har, de har spelat två matcher tidigare och haft stora problem i, i bägge matcherna faktiskt, mot ganska mot mediokra par. Eh, och eh, det är ofta så också, det kan vara att det är första, första, säsongen, eh, första ma matcherna på säsongen, men framförallt så, eh, så spelar de utomhus här i Abu Dhabi och det verkar som att banorna är lite stökiga. Jag behöver inte gå in allt för mycket på hur det är, men det verkar vara att glasen är stumma som i helvete och lite små grejer. Och de hanterar inte det helt perfekt och framförallt allt Galan har inte varit så bra. Och nu möter de ett, ett, ett riktigt fint par som är en ung kille, Neto som är en riktigt rörlig gubbe, kanske inte har världens smash, men han är sjukt solid, sjukt bra och sen så Pablo Lima som gör sin sista säsong, som har varit världsetta länge och är en riktig kämpe, och han är ofta väldigt bra på, på när det är lite stökiga förhållanden också. Eh, för att, eh, ja, kanske inte ha den här kraften och styrkan och snabbheten längre liksom, men när det är lite lurigt så, så brukar han vara bra, och sen så är han sjukt stabil. Och eh, det är klart att de, att de, här, de, de som, världsettorna här, är ju klara, klara favoriter, de vinner ju troligtvis såklart liksom. Men, eh, jag ser, eh, gillar spelet ett, plus ett och ett halvt sätt att, att Nietolivman tar ett sätt tre sätt när man spelar. Får 24 på Svenska Spel, eh, gillas. Vill man ha lite rak kaka och njuta utav det så hittar jag faktiskt 5,20 på, på Unibet eller Kambi då. Så det finns väl på, finns på andra, Mr Green, eh, det finns på ATG säkert också och så vidare. Så att, men, men Unibets, eh, har, jag tänker jag att det är inte slant, 5.20, fint högt odds och det kan faktiskt, det finns faktiskt möjlighet att skrälla. Det som är grejen är att jag, jag gillar nästan handikappet bättre kanske rent spelteoretiskt för att, ah, det kan släppa ett sätt men sen brukar de alltid, de brukar bita, det blir jävlar i mig att de biter ihop i sista sätt ofta. De här, de, de bättre parerna och, eh, bara kämpar sig till en vinst. Mm. ja, så att eh, plus, plus en halv, två raka, fem och då. Snyggt. Um, sen tänkte jag att vi skulle gå över till uh, en uh, ganska stor sport som kallas fotboll. Mm. Mm. Ja, det gillar ni två. Ja, det får man väl ändå säga. Ja, jag ska under på den analysen. Ja, ja men det är bra. Uh, vad har ni för utsikter inför helgen? Uh, vad, har ni, vad har ni kikat på för spel, vad har ni kikat på för ligor? Är det Premier League och Championship i vanlig ordning eller har ni några utstickare? Jag gillar ett spel i Premier League. Jag har ju här sista två matcherna sett Nottingham. Det är jag nog inte unik med att göra, men mot Fulham skapar de alltså inte... 0,68 expected framåt, släppte till 0,84. 0-2. Och sen senast mot City. Alltså det är bland de ja, Märkliga matcherna jag sett. City, att inte de vinner en match med 4-0 eller 5-1. Det, det känns märkligt. Det, Ja, det var, det var en trippelchans där som Haaland hade, som också var helt störd och Det är en jätteräddning och en ribba, det blir liksom... Alltså, om alla tre chanserna skulle räknas som expected så blir det nästan som ett helt mål, men nu är det bara en av som räknas, därför drar det ner just expected i det caset. Men de har... Eh, jättesvårt att skapa målchanser och fick med sig ett resultat senast, vilket är turligt. Nu möter de West Ham borta, West Ham som senast spelar 4 5 meter. jag vet inte om David Moyes är lite desperat. Ja, visserligen på bortaplan mot Tottenham, men... Känns som att han behöver verkligen en seger nu, David Moyes. Men när West Ham ska spela sin fotboll så är det ändå bakåtlutat. Moyes är ju bakåtlutad i det och Paketa är Dowt. Jag har lite dålig koll på om han spelar inte men det står överallt att det inte är säkert och det vore ändå ett avbräck framåt för dem med tanke på hur lite Nottingham skapar också är bakåtlutade så tycker jag att det är intressant att testa den tuffare linjen här med under 2.25. Finns, jag vet att Unibet sticker ut lite på under 2,5, 1,75. Men jag gillar kanske att ta huvudlinan som är närmare två gånger, det får man väl runt två gånger på minus, eller under 2,25, under 2,5 till Unibet just då sticker ut lite grann mot, mot Asienpriserna, så att jag tycker den är bra. Mm. Bengen har ju alltid en åsikt, så det kan vara skönt att höra hans input. Ja, eh, men jag, jag, jag kan väl hålla med om väldigt mycket. Det, det som är framförallt är ju någonting om att de, de har ju börjat spela på, på ett annat sätt än vad de gjorde i början av säsongen. Eh, att nu är det ju för, med försvar i eh, fokus och, och det har ju gett resultat. Eh, sen de har faktiskt fått resultat på en del toppklubbar. Eh, icke kanske alltid, icke, eh, inte helt förtjänt. Nu mot City. Eh, de vann mot Liverpool och, och eh, så vidare så att eh, Uh, kryssa mot, kryssa mot Chelsea och så vidare. Um, så att uh, ja, nej, men jag, jag kan, jag kan, jag kan hålla med om, kolla, kolla, kolla statistiken dock så släpper de mig till väldigt mycket målchanser, men inte lika mycket på slutet då. Nej, det är ganska typ. stor skillnad, det har gått ner väldigt mycket, uh, för det var ju framförallt i början på säsongen, det var, det var, det var kaos där, det var, det var liksom två och en halv expected per, per, per match. Um, Westham, um, absolut. Um, Kanske inte riktigt lika mycket. Det de, de, de jag tänker lite risken det är att, liksom att West Ham går för det ordentligt här. Det här är... ja, men så är det och det finns en grej till som jag inte gillar egentligen som gör en som har stor impact på priset. Alltså, allt är inte bara positivt när man spelar spel. Det är ju att Nottingham har alltså spelat åtta matcher i Premier League 2023 och alla åtta har gått under. Mm. Det kan man då tycka att ah, men fan vad bra, men det gör ju också väldigt mycket på oddset och hur ska jag säga? Det blir liksom lite för bra ibland för att, för att vara va sant. Sånt kan inte störa mig. Det är roligt att ha en vinkel som marknaden liksom inte riktigt prisar in. Men jag känner ändå att 1,75 med de här faktorerna... Jag tycker, jag ser verkligen att West nu spelar de nog inte 4, 5 1 på hemmaplan. De spelar nog den här 3, 4, 3 varianten som är lite mer framåtlutad. Men de har ändå svårt att skapa målchanser. Ja. Jag, jag tycker att 1,75 känns lite högt måste jag säga. Mm. Ja, ja, jag, jag, förrän... jag, jag håller med dig nu, du brukar vara jävligt bra på de här. De, är ju, de här var i dina underspel överlag när vi haft det i Champions League-magasinet och allt möjligt. Så, eh, jag, jag avslutar precis min Big Nine-krönika, då, då, då var det ju drygt... var det ju typ 34% någonting på, på övern. Så då, då motiverar ju lite att det kan bli, kan bli mål ändå, ja, ja. Eh, med tanke på lite saker. Men, men eh, ja, jag går gå väl över till din sida lite här. Eh, till det här oddset. Det är ju skill skillnad på N75 var det det är, inte en sex, det är liksom 58 procent eller någonting va? Mm. Ja, men Det är väldigt ja. stor skillnad på Vignar. Men, 66, men ja. Ja. Precis, så att eh, Kort fråga där. Nu kan, kanske det har lättat lite för någonting här, men under en tid där så hade väl de ett extremt tufft spelschema för att vara ett, den typen av lag också. De gick långt i, jättelångt i ligacupen, gick relativt långt i fa kuppen etc. Så det kanske var en effekt av det, att det har blivit mer målsnål på slutet. Jag vet inte. Och de, de har ju haft länge också en enorm skadelista. Nu är det ju en klubb som värvade, jag vet inte hur många spelare de värvade i somras som det var 20 stycken. Det känns så i alla fall. Så att mm. de har ju okej okay backup liksom. Men mm. det är ju en skadelista på, på, på kända namn som är borta liksom som man inte har spelat på tag. Och jag spelade ju City förra veckan eh, och, och gjorde det i vår sån här kortfilmsanalys och där kom ju lite pengar emot City först innan det bara rasade. Oddset på City, de, de gick ner jättemycket sen Sen den släpptes och något, det var ju rätt sida liksom i den matchen. Någonting var ju menar, som väntat helt slaktad. Men får har på slutet och lite som City har varit den här säsongen är spelmässigt ganska överlägsna men, men kan liksom inte avsluta matcherna. Det känns som att det är... Den storyn har ju varit med på Ebbe Guardiola i stora matcher förut liksom. Men nu även kanske i större omfattning just den här säsongen då också. Mm. Att, äh, ja, kanske inget superduper spel men jag tyckte det kändes lite högt i varje fall med, med de faktorerna. Spela inte paketar för West Ham så blir det ännu bättre. En e är... faktor till bara, sista grejen. Ja. Kilo Navas har ju varit ett målvakt plus för Nottingham sen han kom in. Även om han borde kanske tagit Bernardo Silva skott senast så tycker jag att han har varit, han var ju magisk där i någon match. För Första matchen tror jag det var, han var helt otrolig och räddade hur mycket som helst. Han är, ja. vad är, vad är, bättre. Vad är Vad är dealen med honom? Kommer han, han... Han är utlånad från PSG, va? Ja, det tror jag nu. Är. Han är inte kvar där nästa år va? Det tror jag inte. Utan att en sista kom... faktor är ju att det här är ju en, det är en jätteviktig match i... Ja för båda, ångestmatch. match liksom i... Jag menar West Ham ligger, på, ligger under strecket nu. Så att det är jätte... Och, och hålla ifrån sig då för, för, för... Bara kryss liksom för Nottingham kommer ju vara supermycket värt. Mm. Så... Äh, det, jag blir lite övertygad. Men jag tror, jag tror att du har rätt angående oddset. Oddset kommer gå ner på undan det, alltså det, det, det är någonting jag känner att du har rätt i. Sen, sen är det... Sen är det hur matchen spelas ut, det blir en annan sak. Men, men jag menar, det är ofta så att spelar man till rätt odds så gör man ett bra spel. Och är det 1.70 sen när magasinet släpps så är det för att Benga blir övertygad här <tryck> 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 ja. ja. nej men vi släpper den matchen. Jag är övertygad i alla fall, det känns som ett bra spel. Eh, vad har vi mer i gottelådan, gubbar? Mm. Ska, jag, ska jag ta någon spelare? Ja, pengar känns ja. sugen. Ja. Mm. Ja men jag, jag, jag har ju två, jag har lagt ut lite två spel i, i, i... Tidigare också, men jag kan ta dem i magasinen tänker jag. Jag gillar verkligen Sheffield United. Uh, I... I mötet med... Um, ska jag se om jag får upp um, oddsen här. Uh, I mötet med Wadford. Ja. Mm, precis. Um, och... Um, det, det, det... det, det är, jag gillar det för att... Ett par faktorer, för, för det första är... Är... Um, Watford har presterat bra på slutet. Jag tycker oddset är väldigt högt, för, och jag tror det har, det, har lite det har lite anledningar här, och det är ju just att Watford har presterat bra på slutet resultatmässigt. Eh, nu har ju matcherna gått på, på via play och eh, jag tycker inte de har imponerat så mycket. Alltså, den, den matchen mot Burnley, eh, Burnley stod ju mycket lägre än vad Sheffie United står här och har man sett värderingsmässigt vi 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 spelstopp oss så att säga så har har nog Chief United nästan varit högre värderade än Burnley på slutet um, och det gör bara att rent sådär, så där så gillar gillas det. Men sen även att Watford som sagt, de har gått lite för bra i de här matcherna. De lyckades få, få, få en poäng mot Burnley när de var faktiskt utspelade. De lyckades vinna mot West Prommage, gjorde en ganska bra match där, men VBA men, var inte så bra heller. Um, så att, och de, var, ja, de, de lyckades inte vinna mot, mot Blackburn hemma, det är jämn match, det är lite, lite sådär. Inte, inte mot Redding Förlora mot, mot Watt, borta och så vidare, vann inte mot Rotherham hemma ens. Så det, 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 har inte sett så bra ut på planen, men nu har de fått lite resultat på slutet. Däremot Sheffield United då, så, så har väl varit, äh, nu börjar de bli inblandade lite, men, men det, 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 i, i äh, tillsammans med Middlesbrough, för de förlorade väl mot just Middlesbrough med 3-1. Eh, och... Eh, jag tror väl att det gör att man får det här oddset. Från de senaste senast mot Millwall och en jämn match. Där Millwall avgjorde på slutet. Eh, så jag tror att de här två resultaten gör att odds kickas upp lite extra. Eh, och då tycker jag att det är ett bra läge att... Eh, ja, knipa ettan helt enkelt. Det var, det, vi kan inte göra allt för kompletterat. En faktor till där är att du skrev ju eh, Den coola trippen igår va? Mm på Stugans hemsida, då stod de ju 1,90 som du rekar till. Ja. Eh, och nu finns de ju till lite högre. Eh, så att, eh, det kan vara ju ett bra läge ur den aspekten. Eh, det ska sägas också att de, de, den öppnade, pinnen öppnade 1,80, det brukar vara ett rätt bra riktmärke. Det är sällan de är... Det, det är större chans att spelarna ändrar oddset, de tidigare spelarna ändrar oddset än att pinnen är fel ute. Så att med deras 1,80 släpp, att det nu är uppe på, finns väl 1,95-1,96. Då är ju risken ganska stor att de ska tillbaka lite grann i alla fall. Tycker jag. Mm. Mm, 1,96 ja, på det att det, det, man, får, man får se det både positivt och negativt här kanske. Men eh, Att det går upp i odds. För det. Men, men absolut, det är ju, det är ju bättre pris. Eh, sen mitt andra spel är Stoke mot Millwall. Eh, nu har jag ju snackat upp Millwall lite på slutet. Eh, och eh, det är ett... Det är ett bättre lag än, än kanske väntat den här säsongen. Men och de lyckades få en poäng mot Burnley. Burnley är riktigt bra, men Burnley var väl överlägs, i princip överlägsen i matchen. Ett sent mål utav, utav Millwall. Samma sak mot Sheffield United. Lyckades de vinna mot dem. De förlorade expected goal där mot Sheffield United. Ganska klart, men lyckades vinna. Och... De förlorade mot Coventry innan och så. Det, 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 jag, jag tror att det, liksom, det är ett okej okay lag, men Stoke visar verkligen form nu och vi har ju våran... Jag nämnde lite innan, jag tror vi jag var något i Smitsa. som snackar upp Stoke att de är... Nu ser det helt annorlunda ut. Nu är de verkligen på G här. De har fått tillbaka spelare, de har unga spelare som är riktigt bra. Och hemmaplan till det här oddset, en nollboll alltså på, på Stoke. Och jag, jag tänker väl att lagen är väl ungefär lika bra. Och till och med så att möjligtvis för, för dagen att Stoke kan vara, skulle kunna vara, jag ska inte överdriva, men ett högt tal, om man tar in då hemmaplansfördelen så blir det ett, ett väldigt högt odds, 2.50 på ettan. Mycket, mycket attraktivt tycker jag. Uh, nu kör jag lite på volley här. Vill du ta ett hockeyspel emellan eller ska vi fortsätta med fotboll? Nej, vi kör klart fotbollen tänker jag. Ja, jag. Nu tänker jag högt här. Jag har inte... annars sett den här matchen själv. Men, men Liverpool gjorde en... Uh, alltså så här. matchen de gjorde mot Real Madrid, det är ju, den går ju att, att prata om länge i smågrupper. De var faktiskt helt okej okay stora delar och vann expected goals också men en halvboll tror jag. Men där är ett par enskilda moment så, som gör att det ser kanske lite sämre ut än vad det var bitvis. Det är ju några individuella misstag i böcker och det är någon försvarsmiss och så vidare. Eh, möter alltså Palace borta. Eh, Palace eh, har ju en dålig form och jag vet inte deras. Det känns som att de utan Wilfred Saha är alltså amen, klart begränsade. Om man då tycker att eller inte tycker att Liverpool var så dåliga och ändå liksom känns lite på G som man ändå tyckte var faktiskt resultatmässigt inför matchen mot Palace att de var lite på G. Det var väl lite tur kanske mot, mot Newcastle där med en man med det var inte wow, men jag, jag hade feeling att de kändes lite, lite på G. Även om inte statistiken bottnade i att det var Liverpool från ett par säsonger tillbaka så var det lite bättre. Och så lite resultat på det. Nu stod, var man ju, ja men det blev ju fel mot Real Madrid men är inte oddset här då lite högt? Den har dessutom gått upp ganska mycket sen Sen, mm. eh, åtsläpp och återigen där, pinnens åtsläpp är ofta närmare sanningen än va? ja, vad... folk kanske klickar bort Liverpool för att de tycker, att ja, de var dåliga mot Real Madrid och tätt matchande och så vidare. Jag kan verkligen säga att den svänger ner på Liverpool imorgon. I 79 kan. på Coolbet nu till och med. Ja. Du, en och? 79 Ja, men jag, ja det... jag, jag håller med dig 100% och jag tycker det är intressant det du säger om att, för att det har inte varit så riktigt tidigare, för att men... men det här med marknaden, att de tidiga spelarna, för att... Det har, ju, det har ju blivit så att de har ju... Insatsmässigt får man spela mycket lägre på marknaden mm. tidigt nu för tiden, vilket gör att de stora spelarna, de som vill spela väldigt högt, de avvaktar med att spela, de som kanske är de som kan sätta mer korrekt odds, medan de tidiga spelarna istället blir då lite mer hobbyspelare som ”Åh oh, fan, vad fint att sätta och, och spela här när Liverpool förlorar med 5-2, de är usla nu” och så vidare. Uh, jag håller med dig, det här var faktiskt, det, det var Dibbans. han gillar den väldigt mycket också. Vi uh, och, uh, ja, men jag, jag köper det här resonemanget 100%. Jag tror, att, jag tror nog att det, är, att det kan vara riktigt bra på Liverpool faktiskt. Alltså om vi bara kollar här snabbt, uh, ska vi se. Pinnen... Nu försvann matchen här en sekund. Pinnen öppnar alltså på Liverpool. Uh, en och... Nästan pinnen menar pinnekall. 1.68,9. Det är ju en rätt bra ökning upp mot, mot 179 som finns på kurbet och 179 sticker ut ganska mycket mot Asien så det är då jag huggit direkt som jag spelar där. Uh, det finns strax under. Uh, det, det kändes bra med de faktorerna. Jag kan tänka mig att många hamnar i, i, i fällan, anti fällan liksom att uh, klopp out” och säsongen är över hit och dit och inget att spela för, det har de ju visserligen, men det är kanske är långsökt att de ska nå en cl -plats. Men totalt sett känns ju åtsett rubbat här mot ett Palace som Ja men har he helt tappat formen och Zaha är väl överlägset viktigast i, i laget och, och det är ett par killar till som jag har och Liverpool har fått tillbaks gubbar nu. Nu fick ju Jorta spela lite grann med och så vidare. Nej, den tar jag direkt faktiskt. Jag ser Brighton stängde 1,76 borta mot uh, Palace här för, för två det veckor sedan. Det är också jättebra påfyllnadsinfo. Oh. Ja. ja, jättebra. Precis, precis så är det. Ja, det är bara... Det är bara... Autospel känns Ja, vi adderar den i... Mm. Till godispåsen. Eh, hade ni något mer kring fotbollen eller ska jag ta över jag skickade, showen? Nu är det hockey som gäller. Hockey, ja. eh, jag har klippt tre spel dagen till ära. Eh, vi tar det första spelet på Pinnacle här. Vi ska sondera oss fram i terrängen här bland alla smariga liger Tjeckien, Tyskland, Slovakien. Kanske om jag skulle specialisera sig på slovakisk hockey. Mm -hmm. eh, jag har börjat med att plocka ett överspel i matchen mellan Rögle, IK och Oskarshamn här. Jag hade spel förra veckan också, jag för mig, på Oskarshamn. Det gick inte i vägen. Men här när jag gjorde hockeyhörnan i samarbete med om här häromdagen så var jag Oskarshamn med även där. Och det var mot Linköping, oerhört slaskig match med många målchanser och översatt där. Jag tänker mig att det blir någon liknande historia här. Rögle haft extremt tufft defensivt sett över hela säsongen. Man var ett av de starkare lagen förra året. Jag hade bäst eller näst bäst räddningsprocent eh, av samtliga lag. Eh, nu är år man på tolfte plats av 14 lag när eh, det kommer till den siffran och, och det är ju inte bara målvakternas fel med tanke på att de har samma målvaktsuppsättning utan det är defensiven framförallt som har blivit sämre. Eh, som att man Oskarshamn som har den överlägset bästa första kedjan i hela SHL, de är mål på precis allting eh, samtidigt som man inte har den bästa defensiven. Eh, nu senast så saknar man sina två bästa backar också så eh, jag tror på en ännu öppnare match, ännu mer målchanser och över till 1,85 här känns riktigt bra. Sen har vi ett underspel också. Inte alltid lika kul att spela underspel. Men här tycker jag vi har fint värde. Det är matchen mellan Brynäs och Frölunda. Brynäs har ju verkligen kniven mot strupen här. De har exakt samma poäng som HV. Vi slänger upp tabellen lite snyggt så får ni som följer hockeyn inte följer hockeyn så noggrant se hur, hur tabelläget ser ut. Här. Men jag har sex matcher kvar. HV och Brynäs har exakt samma poäng som ni ser. Relativt liknande målskillnad också, så att det blir ju race in på mållinjen här om vilket lag som får möta Malmö i bäst av sju för att hänga kvar. Vad är det de brukar kalla den här matchen när man ska gå upp ja, i pre Premier League. Jag exakt, ja, exakt, ja. Visst, exakt skulle säga den matchen. Det känns som en sån match. Ja, <laughs> ja exakt, att Den att det är några nollor mindre i, i Det här kivaret, är en miljard En Det här är typ ja, så här det här är... 50 miljoner-matchen eller nånting. Ja. Ja. Uh, så so, so, uh, det kommer... <clears throat> Ur det här perspektivet så är det här också en enormt viktig match. Uh, och kollar man på Frölundas sidan här så har man saknat en hel del offensiva pjäser på, på slutet. Uh, Max Friberg, Ryan Lash med flera som har spelat ett väldigt juniorbetonat lag. Gjort det bra och nu får man tillbaka, mest troligt får man tillbaka Christian Folin också som är deras tunga defensiva starka back här. Som haft... Jag vet inte om han bröt armen, han skadade handen. Kommer inte ihåg exakt men han förväntas komma till spel i helgen i alla fall. Och de här andra offensiva pjäserna förväntas vara out. Det i kombination med att Brynäs, eh, även de haft problem att sätta pucken i nät. Eh, de är inne i den här ångestfyllda perioden nu, varje poäng är viktig. Eh, så tror jag att det här kommer bli en väldigt tillknäppt och eh, relativt tråkig match att kolla på. Eh, och jag eh, tycker oddset är jäkligt fint här också på bet 365 på under. Vi får alltså eh, 1,85 på under fem och halv mål. Eh, det blir mitt andra bidrag. Uh, lite snurrig utläggning där, men uh, det ska vara ett bra spel. Sen har jag hittat ett på NHL också. Uh, och det hittar vi på Svenska Spel, uh, som sticker ut lite grann, inte jättemycket, men uh, Dallas är Kings borta mot uh, New York Islanders. Uh, Islanders som är ett av de uh, hade de inte haft en så fruktansvärt bra målvakt så hade de inte... haft Ilja Sorokin heter han, en rysk målvakt. Jag kollade lite statistik här på förmiddagen och då har de något som heter Goals Saved Above Average, alltså hur många fler mål de har räddat jämfört med genomsnittsmålvakt om man säger då. eller mer än XG kan man säga. Och han ligger strax över 40 mål. Han har alltså räddat 40 mål mer än vad han ska på 45 matcher tror jag, så att han räddar liksom ett mål mer per match och det är liksom ingen som är i närheten av de siffrorna. Eh, jag tror den som var bäst förra året låg runt ja, men 30 på en liksom och då var han riktigt, riktigt överjävlig. Eh, men då har man lite skador på nyckelspelare också. Eh, Matthew Barzal har varit borta här i två matcher, tror jag blir tredje match som man missar. Eh, och sen innan så saknar man tre stycken ordinarie forwards också. Så man har bästa forwarden borta också sen tre stycken eh, ordinarie forwards som brukar husera i, i de tre första linesen här. Eh, och eh, man har till exempel Matt Martin uppsatt i första femman här. Eh, nu, nu vet jag inte om man kan kalla det för första femman om han spelar där för han borde inte spela i NHL längre. Men det är jävligt tunt och eh, så finns det ju den lilla faktorn också att Sorokin inte startar. Nu tror jag väl att det är 95% sannolikhet att han startar en sån här match med tanke på att det började ihop sig nu och det är slutspelsrace och så vidare. Eh, men jag tycker det är högt på Kings här. Eh, Kings eh, tycker jag går från klarhet till klarhet. Man har haft lite problem med målvaktsspelet. Eh, men nu har man roterat ut de två målvakterna som startar säsongen och eh, Förlitat sig mer på Phoenix Coppley som har gjort det bra. Eh, nu är de back-to-back, -back, det är väl enda negativa man kan se från, från Kings håll, att man spelade igår. Eh, men jag tycker fortfarande att det är ett högt odds här, man får 2,69 på Svenska Spel. Så det blir mitt, eh, mitt tredje och sista bidrag i hur, hockeyvärlden. Hur påverkar det just den här back-to-back-grejen, skulle du säga? <laughs> ja, det beror, det beror väl lite på liksom hur hård hur matchen har ja. varit dagen innan. De hade ju en ganska tuff match, de mötte ju Uh, New Jersey Devils här, men... nej, inte jättemycket, det är några, några procent skulle jag säga. Men just i den här matchen så, jag tycker Islanders liksom, det är ingen, det är ingen far, riktig fart och fläkt på dem, så de kommer liksom inte... Jag tror inte de kommer bli straffade för att de spelar dagen innan om man säger så. De spelar ganska långsamt, Islanders. Det hade varit kanske lite jobbigare om de hade, skulle kliva ut, om det hade varit omvänt, om de skulle kliva ut mot, eh, mot Devils idag som är liksom unga Uh, och uh, spela med, med en extrem fart och finess, uh, då kanske det hade varit lite, lite värre. Men uh, ja, de, de, är de är vana att spela så här, så här pass tajt. Liksom, uh, Men några procent, absolut. Sen, sen har det varit intressant att eh, veta exakt procentuellt, men det har jag faktiskt inte ja, läst precis. upp någonting om. Du, du får ju gå in i labbet där. Ja, jag tror det. Eh, jag, jag, det här med mål, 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 hur mycket mål det blir, det har jag bättre koll på. Eh, om, om två lag är back to back och möter varandra brukar man säga att det är ungefär noll, någonstans mellan 0,3 och 0,35 mål mindre som görs då, när lagen är back to back. Eh, när det är bara ett lag som är back to back, det har jag ingen siffra på hur stor skillnad det är, men det är väl 0,15, 0,2 då kanske. Färre mål som görs, gissningsvis då. Om man ska gissa. <coughs> Men, ähm, ja. Det är allt jag och vilken har. Vilken omgång är de inne i NHL-ish? Var, var är de i äh, Det är... Äh, 25 matcher kvar typ. Okej, okay, så de börjar ha trätt bort de som är Typ har en liten chans i slutspelet Om de börjat trada bort sina bästa eller det De har mellan 22 och 25 matcher kvar precis. Ja, nej men det har skett en del trades här nu på slutet. Några lite större trades. Toronto har tradat till sig en tung pjäs från St. Louis bland annat. Islanders... kaptenen där va? Ryan O'Reilly. Ja, var han kapten i St. Louis? Jag kan inte säga så men jag såg och läste det att de tradade till sig någon St. Louis-spelare. Ja, jag är osäker på om han kan vara kapten. Han spelade i Buffalo innan eh, ett okay, tag. Okay. Eh, och sen Islanders trader till sig en kille från eh, Vancouver Canucks. Eh, I tron om att de eh, är med och kan utmana. Eh, de borde väl gått in i en rebuild för två, tre säsonger sedan egentligen. Men de har mm. liksom push, pushat det. Och sen samtidigt mm. som de har haft bra målvakter som har slätat över deras problem, eller ska man säga. Eh, det kan man göra en, en viss tid. Men eh, jag har haft spel på att de borde ska missa slutspel och komma under en viss eh, på poänglina här i år så att jag är ju lite lite irriterad på att den här målvakten har räddat dem så pass väl och att de fortfarande tror att de är i någon form av contention här och tradar till sig ett tungt namn som som de gjorde här. Men jag tror ändå att det här spelet kommer lösa sig så att de kommer missa slutspel till slut. Men det blir en liten svett i alla fall. Men eh, trading deadline är drygt en vecka bort här nu eh, så att eh, det kommer väl hända en del grejer här på slutet. Lite tissel och tassel. Mm. Mm. Nej men så ser det ut i alla fall Det är väl allt vi har Det finns lite sådana här specialspel och sådär Vi har inte räknat på dem än Men det kommer att komma upp på hemsidan Och imorgon under NHL-sändningen här Som går på lördagskvällen Kommer vi också få Dubbla specialspel som vi fick förra helgen där Så att de kommer att rekommendera mm. That's it Nu har inte ni sett det Men jag har suttit med en Vegas Golden Knights tröja hela, hela inspelningen här nu ah, okay. Ja, exotiskt Ja, ja men precis skulle man haft spel på dem istället kanske? Mm. Eh, ja, men guld. Eh, vi, eh, vi nöjer väl oss där för den här veckan. Det blev eh, 45 minuter ungefär. Eh, vi fick in eh, ett... Eh, åtta spel! Ja, men det... Precis lagom. Jag att det var en halvtimme men det blir ändå 45 minuter. Ja, det var fem, 15 minuter utläggning om bokning där i början. Det <laughs> var ja, det det. Det det... inte budgeterat riktigt. Nej. nej, nej precis. Nej. Nej, men det är fint. Det är fint. Ja ja vi tackar för den här veckan och så syns vi igen nästa fredag för ännu fler spel, så får ni ha en trevlig helg allesammans! Ja, ha det bra! Hejdå! Hej Hejdå! hejdå.